Hej! Välkomna till FOIs webbserie om cyberoperationer. Vi kommer att pröva en lite ny metod att gå ut med vår forskning. Och det är den här, att vi lägger ut den på internet. Vi kommer att ha livesändning och ni har nu en möjlighet att skriva kommentarer och ställa frågor direkt. Mina kollegor kommer att välja ut de kommentarer eller frågor som är mest rimliga och lägga upp dem till mig. Vår utsändning nu kommer också att ligga kvar i efterhand så att man kan titta på den vid senare tillfälle. Det vi ska prata om här är cyberoperationer. De olika sätt som man kan använda datorer på för att påverka nationer, företag, länder. Och det vi ser här är resultat av vår forskning som individuella forskare. Och det vi ser här är de saker vi har kommit fram till. Det är inte nödvändigtvis samma åsikter som omfattas av myndigheten FOI eller myndigheten Försvarsmakten. Så. Låt oss först hoppa tillbaka i tiden till 2003. Sommaren, så hade vi masken Slammer. Det är den som är där uppe. Och jag ber om ursäkt, men jag jobbar med tangentbord av en anledning. Så det är en mask, okej. Okay. Right. Den wiggliga linjen är internet. Den internationella symbolen, ett stort fluffigt moln. 2002 härjade masken Slammer. Sommaren 2002 kom Microsoft ut med en programvaruuppdatering. Så efter det borde inte Slammer ha varit några problem överhuvudtaget. I februari 2003 hände det här. En konsultfirma. De har en brandvägg. De har en uppkoppling mot internet. Och i den här modellen så är de då helt skyddade mot masken Slammer. De har däremot inte uppdaterat sina interna datorsystem, sina interna datorer. För de trodde inte att de behövdes. När vi går ut och tittar på incidenter i verkligheten så nästan alltid dyker frasen "det visade sig att" upp. Och så även den här gången. För på något sätt så visade det sig att de fick in masken Slammer. De är nu påverkade av den. Masken Slammer orsakar skada på två olika sätt. Det första är att den hindrar produktion. Den sprider sig så kraftigt att den täpper till all trafik i nätverket och ser till att ingen annan kan åstadkomma den. Så de som sitter på den här konsultfirman, de kan nu inte längre skicka e-post, de kan inte surfa, de har inga kattbilder, de kan inte skriva ut någonting. Sekundärt så installeras det bakdörrar, möjlighet att fjärrstyra alla deras datorer. Det som sen hände var att företaget First Energy, ett stort energiföretag som ligger i Ohio i USA, de hade också en liknande säkerhetsuppsättning. De hade brandväggar som skyddade dem mot farliga saker på internet. Om vi tittar på den här synvinkeln så borde de alltså vara säkra. De borde inte kunna påverkas av att konsultfirman har klantat sig. Men det visade sig att de tillät konsulter och underleverantörer som uppfyllde en viss säkerhetsstandard att koppla sig förbi deras brandvägg och direkt in i deras system. Så nu har de också fått in maskens land. Samma sak drabbar First Energy. De kan inte längre surfa kattbilder, de kan inte längre skicka e-post och de börjar förlora pengar i produktion. Men det är fortfarande inga allvarliga saker. Inga människoliv är i fara. First Energy däremot äger ett kärnkraftverk. Eller flera kärnkraftverk, men just det här är det som är intressant. Det är kärnkraftverket Davis-Besse. Också känt internt i kärnkraftvärlden som det minst säkra kärnkraftverket någonsin. Och det här är efter Tjernobyl. Intressant trivia är att det här för övrigt är den korrekta symbolen för radioaktivitet. Ceris och gult. Den svartgula som man normalt ser, den är resultatet av att det amerikanska flygvapnet vägrade att ha rosa på sina atombomber. För det var för omanligt. Anyway. Där kärnkraftverket har ett administrativt kontorsnät. Det har ingen brandvägg. Men det gör inget, för ingen är ju så dum att de kopplar upp ett kärnkraftverk mot internet. Right? Right.
Det visade sig att någon inne på Davis Bessie, någon inne på First Energy hade beställt en lina ut, en kommunikationslina, så att man kunde få data om vem som var sjuk på kärnkraftverket, hur mycket de producerade och så vidare. Och de hade inte byggt den på ett sätt så att det bara var envägskommunikation. Och det här innebär att masken Slammer kan sprida sig vidare. Och nu är masken Slammer inne i kontorsnätet på det här kärnkraftverket. Fortfarande är det bara ett kontorsproblem. Men PR-mässigt är det här en fullständig mardröm. Det är inget roligt alls att behöva försöka förklara för Expressen eller Janne Josefsson varför det finns skadlig kod inne i kärnkraftverk. Fortfarande ska inga liv vara i fara. Det är bara ett kontorsnät. Det är bara pengar. Men det visade sig att det finns ett styrnät som hanterar kärnhärden. Och när det byggdes så var det enda nätverket som fanns i byggnaden. Men när man sen några år senare la till och började bygga kontorsnätet, så var det ju slöseri med pengar att inte utnyttja det befintliga kopparnätet som fanns i byggnaden. Så de här två näten sitter ihop. De är logiskt åtskilda, det vill säga datorerna vet inte att de andra existerar. De som är här uppe vet inte hur de här fungerar. De kan inte adressera dem. Masken Slammer däremot orsakar skada genom att den överbelastar nätverket. Den behöver inte adressera datorerna direkt. Så 7 minuter efter att den första konsultfirman hade fått in masken, så förlorar teknikerna i Davis Bessie kontakt med kärnhärden. Och det här hade varit en väldigt stort problem om det inte hade varit så att det här kärnkraftverket redan hade varit nedstängt i flera månader. Därför att de hade gjort en inspektion tidigare och hittat ett antal fel och hade då tvingat dem att göra fullständig nedstängning för att reparera det av andra säkerhetsskäl. Min favorit från rapporten är fotbollsstort hål i reaktorinneslutningen tätat med presenning. Säkerhetsmedvetande. Det här sättet att bygga saker på, där kostnader är det som är allenarådande, där befintliga system byggs på utan att någon annan egentligen vet vad som händer, där den som beställer en åtgärd inte vet hur den fungerar, inte vet hur de ska ställa säkerhetskrav kring den, är tyvärr inte alls ovanlig. Jag vill påpeka specifikt här att jag har varit ute på ett antal svenska kärnkraftverk och haft att göra med ett antal svenska kraftoperatörer. Och något som det är skrivet här kan inte ske i Sverige. Det är helt andra säkerhetsrutiner som gäller idag och som gäller för den svenska kärnkraften. Däremot, beroendet av datorsystem, beroendet av IT, är väldigt, väldigt stort i hela det svenska samhället. Det finns i princip inte en enda sektor idag som inte är beroende av IT. Om datorerna slås ut, då försvinner elen. Då försvinner vattnet, då försvinner avloppet, eller det försvinner inte. Vi kan inte framföra fordon för att bensinpumparna drivs med datorer. Vi kan inte handla saker i affärerna därför att de olika betalningssystemen och transfereringssystemen är helt beroende av datorer. Och det innebär att det är nu ett mål, om man uttrycker sig så, för någon som vill påverka samhället eller påverka organisationer, så kan de anfalla datorsystemen, vilket de inte har kunnat göra tidigare för organisationer som inte har varit strikt IT-beroende. Nu gäller det här för precis alla. Vi har sett ett antal olika exempel på det här. Bakom mig så ser ni nu ett antal olika symboler. Den som är rakt bakom mig, Hacked by GOP. 2014 så drabbades Sony Pictures av ett datorintrång. De som kom till jobbet, slog på sina datorer, hörde eldgivning i datorns högtalare, vilket skapade panik för de trodde att det var någon som var inne och sköt i byggnaden. Och stora mängder konfidentiellt material fördes ut ur företaget, och därefter så rensades hårddiskarna och BIOSet på i princip 50% av alla datorer i hela organisationen. Det visade sig att angriparna hade funnits in i systemen i
minst 5 månader, kanske längre. Och hade alltså tagit sig in först genom att skicka e-postmeddelanden till folk. Sedan få svar från dem och sedan få dem att öppna länkar som gav dem möjlighet att komma in till kontorsdatorer. Och sen har de skaffat sig möjlighet att gå vidare steg för steg inom företagets olika nivåer. Till dess att de hade infiltrerat hela företaget och då slog ut det. Och det här var alltså en mångmiljard krasch för det här företaget. Enligt amerikanska FBI, de som låg bakom här var inte några vanliga brottslingar utan det var Nordkoreas underrättelsetjänst som hade slagit till mot det här företaget. Eventuellt för att Sony Pictures hade gjort en hånfull film om Nordkoreas ledare. Men troligen för att Nordkorea behövde stora mängder hårdvaluta från väst. Och alltså i princip rånade. I princip rånade det här företaget. Ett annat exempel har vi här borta. Det där som ser ut som en arg röd björn. Det ska föreställa Energetic Bear. Det är en organisation som vi tror har funnits åtminstone sedan 2009. Troligen tidigare. Och det de gör är att de tar och hackar sig in i olika typer av militära organisationer. Men också energisektorn. Alla de olika typerna av oljeplattformar, av elföretag och så vidare. Och stjäl information. Vi tror att de är baserade i Ryssland. Vi tror att det är samma grupp. Men vi vet inte därför att ingen av dem har någonsin åkt fast eller blivit åtalad. Utan det vi kan säga är att väldigt många angrepp mot olika länders energiinfrastruktur har skett med verktyg, med datorprogram som liknar varandra. Och därför tror vi att det är den här gruppen. Och det här är ett genomgående problem när det gäller cyberoperationer. Att vi vet egentligen inte vem som gör vad. Vi vet bara att spåren av de här ser ungefär likadana ut. Om vi också kan säga att målen ser likadana ut. Och vi kan säga att vi tror att den här gruppen, den här politiska aktören, det här landet har nytta av anfall mot de här målen. Så tror vi att det är de som gör det. Men det är inte alls en attribuering som är rimlig i andra sammanhang. Ett litet undantag här, det är ju de grupper som aktivt går ut och försöker tala om att de har gjort saker. Längst till vänster bilden har ni en av dem. Det där är hacktivister från Malaysia. Det är en organisation, i just det här fallet så är det islamister. De anfaller alla som de anser står emot deras tolkning av islam och deras nation. Så de är alltså brottslingar, men politiskt motiverade, som går ut och utför anfall mot i princip alla olika organisationer som de bedömer som politiska motståndare till dem. Vi har också den här gruppen som är här. Det här är Irans cyberarmé. Efter incidenter som skedde i samband med Stuxnet 2010 så har Iran rekryterat och satt upp vad man skulle kunna kalla för cyberhemvärn. Och har ägnat ganska mycket pengar åt att ha dem beredda. Och det de säger att de ska göra officiellt det är att de ska skydda sin stat mot angrepp. Däremot har ett antal länder i regionen meddelat att de har blivit anfallna av de här. Och attribuerar då detta baserat på de mål som har angripits, de politiska skäl som man tror ligger bakom. Och även kommunikera av människor som påstår att de representerar de här aktivistorganisationerna. De här grupperna utgör ett väldigt stort problem. För de innebär att olika länder kan anfalla andra länder utan att själva stå för det. De kan säga att men det var inte vi, det var den här cybermilisen. Och vi har officiellt inget med dem att göra. Så om ni blir anfallna av dem så är det inte vårt fel. Och det öppnar också för möjligheterna i vissa fall då att människor som till exempel Viktor Princip 1914, han sköt ärkehertigen i Serbien.
de här organisationerna, om de faktiskt inte kontrolleras av stater, men är de facto uppfattas som de facto statliga operationer, kan de då starta krig utan att regeringen ligger bakom? Hittills har det inte hänt. Hittills har alla statskonflikter där de här grupperna blandats i, har man betraktat dem som utomstående och irriterande. Men vi vet inte vad som kommer att ske. Ett exempel på en operation från verkligheten var Dragonfly 2. I östra Ukraina, förlåt, i västra Ukraina 2015. Jag tänker inte ens försöka uttala vare sig platsen eller de inblandade. Det var 3 stycken elföretag som blev angripna samtidigt. Man hade gett sig på de här under en längre tid, åtminstone 6 månader. Det angreppet följde ungefär samma typ av process som den mot Sony Pictures. Det man gjorde var alltså att man gick på enskilda anställda. Man fick dem att göra dumma saker och sen så arbetade man sig vidare genom kontorslandskapen, genom kontorsnäten. Men sen gick man in i industristyrningssystem. Och det vi har idag är ju att alla våra infrastruktursystem, till exempel då elnätet, styrs av datorer. Och det man gjorde här var att man gick in och tog över de datorer som fanns i kontrollrummet. Och man började fjärrstyra dem. Och man slog av strömmen som fanns. Så att 250 000 människor förlorade strömmen dagen innan julafton. Den här typen av anfall är en som man har oroat sig väldigt mycket över. Det verkar, enligt Ukraina så är det rakt av att det här är Ryssland som har gjort det här. Det är en politisk operation. Spåren som man har av det här är att personerna som utförde angreppet gjorde det troligen via ryska datornät. Men man har inte lyckats få tag på vilka individer det är eller exakt eller någonting som håller i rätten. Den här typen av angrepp skulle antagligen kunna ske mot vilken stat som helst. Vi ser ett utfall där ett antal 100 000 människor kunde bli av med strömmen. Hälften av dem fick tillbaka det inom 6 timmar. Så de angrepp vi har faktiskt sett mot infrastruktur hittills, mot civil infrastruktur i synnerhet, det har varit irriterande, det har varit trakasserande, det har varit jobbiga saker. Men det har inte varit någonting som samhället inte har kunnat hantera. Och då har vi naturligtvis 2 frågor som direkt kommer upp. Och den första frågan är ju då, är det här det värsta man kan göra? Eller är det så att det här är saker som man har gjort som övning, som test? Och de medvetet begränsat sig. Vi tror att det här är ungefär så illa vi kan förvänta oss att en angripare tillförlitligt kan göra. Tillfälliga irritationsmoment, stora kostnader, möjligen allvarliga politiska konsekvenser. Men ingenting i närheten av ett digitalt Pearl Harbor eller ens någonting som en orkan eller en riktigt, riktigt allvarlig torr sommar skulle kunna göra. IT-angrepp fungerar på ett lite speciellt sätt. Cyberangrepp är kommunikation. Jag kan inte med min dator anfalla en dator och få den att göra saker som den inte är inställd på att göra. Det jag kan göra är att jag kan skicka ett kommando till den och be den att utföra det. Om den inte har blivit inställd på det sättet att den ska göra det, då kan jag inte komma åt den. Så det jag måste göra är att fundera ut nya sätt att kommunicera med datorsystemen som försvararna inte har tänkt på. Det här är ett exempel från SOI-museet i England. Special Operations Executive. Under andra världskriget så jobbade de bakom fiendens linjer. Deras jobb var att sabotera och förstöra saker bakom fiendens linjer i Frankrike, Belgien och Holland. Den där lilla klumpen som är där i mitten, det är en kondom som är fylld med järnfilspån, bitar av valnötsskal och ett granuleringsämne. De där bilderna som finns nedanför visar hur de är tänkt att använda. Det var nämligen så att Wehrmacht, den tyska krigsmakten, hade gjort en miss i sin säkerhetsbedömning. De tillät Mackby-träden i ockuperade områden att tanka bilarna åt dem. De lät inte sina egna, det var inte tvunget att deras egna förare och soldater skulle göra det.
Och det öppnade upp en möjlighet att man kunde lämna ut de här klumparna till maktbiträden i till exempel Frankrike. Och när de då tankade bilarna så kollade de också oljan. Och ifall de noterade att de inte var övervakade så släppte de ner den här klossen i oljetanken på lastbilen. Efter ett par dagar så går kondomen sönder. Järnfilspån och granuleringsmedel sprids ut in i oljesystemet och motorn skär. Flera hundra mil bort, kanske en vecka senare. Det finns ingen möjlighet att spåra vem som har lagt dit den här. Och det roliga i sammanhanget är, med ett visst typ av humor antar jag, att det är ingen som vet hur många lastbilar som gick åt skogen på det här sättet, för att tyskarna upptäckte aldrig att det här pågick. Det vi vet är att det kom väldigt många rapporter från västfronten om att den nya syntetiska smörjoljan inte fungerade. Medan den på östfronten under mycket värre omständigheter fungerade alldeles utmärkt. Så det här är ett av de bästa sabotagen i historien. Ingen vet hur många bilar som slogs ut, men ingen upptäckte ens att det var ett sabotage. Det är så här IT-angrepp fungerar. Om jag kan komma på ett sätt att prata med datorsystemet och be dem att göra saker och stänga av saker på ett sätt som försvararen inte vet att det går att göra, då kanske de inte ens upptäcker att IT-angreppet pågår. Och det här är typiskt de saker som vi har sett har genomförts på olika sätt. Att man skaffar sig tillträde till ett system på ett sätt som försvararna inte har funderat på. Och sen kan man göra saker i systemet som användarna inte vet att de går att göra överhuvudtaget. Det som begränsar naturligtvis, det är ju då, vad är systemet byggt för? Om jag angriper ett databassystem till exempel, så kan jag inte använda det för att få något att börja brinna eller för att få det att explodera. Det hanterar bara databaser. Om jag däremot ger mig på ett stålverk, så kanske det är industriprocesser jag kan påverka som gör att jag kan sätta eld på saker eller jag kan ta sönder saker. Så vad jag kan åstadkomma är direkt relaterat till vad gör systemet och hur har ägaren ställt in det. Om ägaren har ställt in det så att det inte svarar på mitt fina angrepp, då är det kört. Jag kan inte skicka det 10 gånger. Jag kan inte skaffa ett kraftigare nätverkskort och skicka mer. Det är kört. Jag måste hitta på ett nytt sätt. Och det här gör att IT-angrepp är färskvara. Om jag kommer på ett sätt att göra något, så väntar jag egentligen bara på att någon ska komma på att jag kan göra det här, och då kommer det ut en uppdatering. Det andra är att det inte är tillförlitligt. Om jag kommer på ett sätt att göra någonting och de har gjort en uppdatering. Motsvarigheten från verkligheten skulle vara att jag har, låt säga att jag har en stridsvagn och har en pansarvagnsraket. Eftersom de har bytt till en ny sorts antenner på stridsvagnen, så fungerar inte längre mitt PV-vapen, utan det studsar. Det skulle vara väldigt frustrerande för robottillverkarna. Så nu vet ni hur vi har det. Och här har vi då, varför skulle någon då vilja använda cyberangrepp? De tar lång tid att förbereda. De kräver väldigt nischad kompetens. Och där var den första. Om jag har tillgång till nischad kompetens redan från början, låt oss säga att jag rekryterar IT-brottslingar eller IT-experter och tar in dem som motsvarande värnpliktiga, då kan jag få en IT-styrka. Jag kan sätta ihop ett IT-förband och börja använda dem. Det andra är geografisk isolering. Om jag kan komma åt systemen fysiskt, låt oss säga att jag kommer åt räls, då kan jag använda en hjullastare eller jag kan använda lastbil eller vad som helst. Bara riva bort lite av rälsen, så kommer tågen inte att gå. Och det tar mycket längre tid att reparera än om jag saboterar biljettbeställningssystemen eller motsvarande. Så det är i princip alltid. Om jag kan komma åt sakerna fysiskt, då vill jag inte använda IT-angrepp, för det är mycket enklare. Så då kommer vi in på den tredje varianten. Skäl 3. Om det är så att jag vill anfalla det här systemet, men jag vill inte åka dit för det. Jag vill inte färdas till hans land. Jag vill inte skicka in soldater som syns. Jag vill inte skicka in flygplan. Jag vill kunna förneka att det här har skett överhuvudtaget. Då börjar det hela bli intressant igen. Så vi har de tre sakerna. Att jag måste ha väldigt nischad kompetens. Jag måste
vilja att antingen inte kunna nå det geografiskt sett, eller vilja att anfalla dolt. Det är i princip då som det här blir intressant överhuvudtaget. För en kriminell så kommer naturligtvis den sista biten. Jag vill inte åka dit. Jag vill inte att de ska kunna gripa mig. Vi ska ta ett exempel från verkligheten. Som skedde 2010. I juni 2010 så hittade ett företag som heter Virusblockada en ny sorts malware eller skadlig kod. Alltså datorprogram som hade skrivits specifikt för att orsaka skada. Och de publicerade sina data om det här den 15 juni på internet på ett antal mailinglistor. Samma dag går någon in och slår ut de olika mailinglistorna som de har publicerat här på. Inom ett par timmar så är de nedstängda och folk fick inte data om dem. Den malware döpte senare till Stuxnet. Och det har ett antal väldigt intressanta egenskaper. Det första som fick oss intresserade var att spridningsmönstret stämde inte. Och med spridningsmönster så menar jag då, vem är det som drabbas av de här sakerna? På den tiden, det normala var att Kina åkte dit. Det borde ha varit flest angripna i Kina. Och med sen Brasilien och Ryssland på ungefär delad. Och sedan Indien och Argentina. För det här var länder som hade det största antalet piratkopierade Windows-maskiner. Och det borde vara de här som hade drabbats. Och sen i lägre och lägre grad andra. Spridningsmönster för Stuxnet ser ut så här. Den stora blaffan här är Iran. Den borde inte ens ha varit synlig. Det borde ha varit någon av de små trianglarna. De andra två, den vinröda och den beige, det är Indonesien och Indien. Det stämde inte överhuvudtaget, så det var jättekonstigt. Och sen började folk titta på vad den här gjorde. Och det var då det kom fram att den betedde sig på väldigt underligt sätt. Man tror idag, baserat på vad som framkom i media och liknande, att anfallet egentligen riktade sig mot en organisation som finns i den lilla orten Natanz i Iran. Och det man hade gjort var att man hade specialskrivit ett virus, förlåt, en malware, delar liknande ett virus. Och där då dessa riktade sig specifikt mot en organisation. Var ett prickskyttevirus, som man så säger. Natanz, tidigare kända huvudsakligen för under nästan 600 år, var den här. Det är moskén, Sheikh Abdul Massad moskén. Jag tycker att den är intressant, för den har en viss koppling till Sverige. I och med att det svenska ordet kuf kommer härifrån. Och som många andra IT-människor så har jag refererat till som kufisk vid flera tillfällen. Utsmyckningarna på den här är nämligen i så kallad kufisk kvadratskrift. Och det är ett av de finaste exemplen på förkanatisk arkitektur som finns i Persien. Men det intressanta just för den här föreläsningen är, om ni går till Natanz på Google Earth och sen går ni nordväst ungefär 2 mil rätt ut i öknen, så hittar ni det här. Och det här är en ganska stor anläggning. Men det intressanta är inte det man först ser, utan det intressanta ligger här borta. Om vi hoppar ett snäpp till så ser vi 6 år tidigare när man byggde den här anläggningen. Det vi kan säga här är alltså ett enormt komplex. Nästan 100 000 kvadratmeter bunkrar. Väggarnas tjocklek ligger någonstans runt 2,5 till 3,5 meter. Och det här är begravt ungefär 8 meter under den normala marknivån. Och sen 22 meter ytterligare sand och jord ovanpå. Det är ett oerhört välbevakat område. Och här inne har Iran sina urancentrifuger. Det här var kärnkraftprogrammet som Iran hade satt upp. Och det hade oerhört hög tillträdesskydd. Man patrullerade öken, man hade luftvärnssystem i närheten och man hade väldigt svårt att komma åt det här. Så av det som har framkommit i media och i olika analyser så verkar det som att USA och Israel tillsammans beslöt sig för att infektera konsulter som jobbade i Pakistan, i Indien och Egypten. De gav sig på de firmornas laptops
och infekterade dem med ett skrivet vapen. Som sen fördes in när de här konsulterna jobbade inne i anläggningen och bar alltså med sig sakerna förbi alla de här yttre säkerhetsskydden och styrde upp uppdateringarna av så kallade industridatorer, eller PLC. Jag ska ta och titta på ett par här borta. De här klossarna, det finns två stycken här. De är industristyrdatorer, programmable logic controllers. Det var sådana här som satt, av den här modellen som satt in i Natanz. Och det som Stuxnet gjorde var att den gick igenom hela nätverket fram till en dator som hanterade uppdateringen av de här. Och sen ändrade den styrprogrammet i de här. Så att den gjorde två saker. Det första den gjorde var att den började ljuga för kontrollrummet och påstod att allting var normalt. Och det andra den gjorde var att ibland under vissa förutsättningar så sa den åt centrifugen att den skulle dramatiskt bromsa eller accelerera upp. Och det här orsakade, tror vi, vibrationer som gjorde att kullagren gick sönder. Och under nästan 5 års tid så sabbade man alltså urananrikningsprogrammet. Och det man letade efter, det var fel i kvalitetskontrollerna för de olika kullagren. Och upptäckte inte de här överhuvudtaget förrän 6 år senare. En briljant variant av den där SOI-sabotaget som vi såg tidigare. Man får in skadlig kod vid ett tillfälle och flera år senare eller flera dagar senare så slår vapnet till och gör någonting. Och man upptäcker inte ens att man har blivit saboterad. Fascinerande men obehaglig. Det här är en standardutrustning som finns i princip överallt i hela världen. Just Stuxnet drabbade väldigt många anläggningar runt om i världen. För att konsulterna åkte ju till andra ställen och så vidare. Så att många olika konsultfirmor blev infekterade och många olika anläggningar blev infekterade. Men det orsakade, så vitt vi vet, bara skada på ett enda ställe. För att de som skrev det här programmet hade varit väldigt, väldigt noggranna. Så den gick igenom, det måste finnas en viss mängd av de här. Det måste finnas vissa modeller av de här. De måste sitta på ett visst sätt och de måste vara anslutna till motorer som drevs med precis vissa frekvenser, annars gjorde de inget. Om en mindre nogräknad angripare, låt oss säga Nordkorea, hade beslutat sig för att göra det här och hade struntat i de här säkerhetskollarna och istället sagt det viktiga för oss är att slå ut en fabrik, vi skiter i om andra också drabbas. Då hade anfallet antagligen slagit mot hundratals, kanske tusentals fabriker runt om i världen samtidigt. Det här är en av de saker som jag och mina kollegor är mest oroade för. Nästan ingen tycker illa om Sverige. Vi är ett väldigt, väldigt trevligt land. Vi bråkar i princip inte med någon. Men om vi har samma industriutrustning, om vi har samma standard och samma program som alla andra har. Förr eller senare, när någon börjar jobba med det här, så kanske vi drabbas. Och därför måste vi ha en beredskap även om vi inte tror att någon vill åt oss direkt. Okej, så vilka är det som vi ska oroas för? Vem gör det här? Och jag kommer nu att få upp en liten lista. Lista. Där. Den första som vi ska diskutera och de som man brukar ta upp som de är coolast, man tar upp dem först. Det är ju cybersoldaterna. Det vill säga militära förband eller statliga organisationer där du har någon som är en soldat eller tjänsteman professionellt anställd för att göra den här typen av angrepp, att förbereda den här typen av angrepp. De grupperna har mycket, mycket goda resurser jämfört med normala angripare eller brottslingar. Det är fullt möjligt att en nation kan sätta 10-15 personer i flera år för att förbereda ett enda angrepp. Och de har också den fantastiska möjligheten att det redan finns underrättelseorganisationer anställda av staten där man har specialister på att utföra spionage. Så att man kan, IT-folket kan ju då till exempel säga vi är intresserade av att slå mot den här typen av anläggningar. Vilka sådana finns i det här landet? Och underrättelsetjänsten kan då säga det finns de här. Och vi har fått in två killar här som jobbar där
Och de har nu tagit en massa foton. Och så här ser det ut. Så här är deras datorsystem. Och då kan man bygga upp hela kopior av datorsystem och styrsystem hemma i sitt eget land. Och bygga där och testa allting så att allting fungerar och hålla på det där sättet. Så att om man får order att anfalla så har man då färdiga vapen tillgängliga. Och man kan utföra de angrepp som behövs. Några få länder kan skapa nya typer av säkerhetshål. Till exempel genom att de infiltrerar standardorganisationer så att de till exempel lyckas få ändringar i kryptostandarder. Eller genom att de tillverkar, har industri som tillverkar väldigt stora mängder av utrustningar. Och då kan ändra direkt i, och leverera utrustningar som är saboterade så att säga redan direkt från fabrik. De flesta länder och de flesta sådana här förband är tvungna att leta upp säkerhetshål. Och det man då gör är att man för det första sitter och jobbar själv men också så betalar man. Och har då ett system där man på svarta marknaden försöker köpa sårbarheter eller kunskaper då om hur man kan anfalla de olika datorsystemen. Det här leder naturligtvis till problem. För om man då har en del av en organisation vars jobb det är att skydda det egna landets IT-system. Om man har en del vars jobb det är att ta sönder IT-system. Och alla i hela världen använder ungefär samma IT-system. Ska man då tala om för varandra när man har upptäckt någonting? Eller ska man behålla det som ett vapen för att kunna använda mot fiender? Och det här är ett underrättelseetikdilemma som har funnits under ganska lång tid. Och skillnaden är väl nu att man hamnar inom precis alla områden, både den privata och den militära. Så påverkar det här samtidigt. Det vi kan se däremot är att i princip alla organisationer idag betalar för att få reda på om de har säkerhetshål. Och det innebär ju att till exempel Microsoft håller på att uppdatera sina system väldigt, väldigt ofta. De skickar ut säkerhetspatchar. Om man håller sina system säkerhetspatchade så ligger man för det mesta bra till. Då har man reducerat attackytan väldigt mycket. Det finns tyvärr många organisationer fortfarande som inte säkerhetsuppdaterar i tid. Och som antar att de här problemen inte berör dem. När vi då tittar på vad de här faktiskt gör. Vi tog ju upp de coola operationerna innan med Stuxnet till exempel. Eller med Dragonfly 2 som anföll elnätet i Ukraina. Det här är ett korpus som vi har hämtat från Council of Foreign Relations. Och det vi kan se från de här är att det som upptäcks åtminstone, de angrepp som vi faktiskt hittar, verkar i princip alla är spionage av olika slag. Det är datauthämtning snarare än någonting annat. Det har funnits exempel då på påverkansoperationer och på störningsoperationer där man har gett sig in och i synnerhet i samband med val har slagit ut vissa typer av media eller vissa typer av kommunikation för att påverka valutgången. Eller i samband med till exempel de så kallade färgrevolutionerna i Nordafrika så gav man sig på sociala medier för att hindra då revolutionärer eller aktivister att organisera sig. Men i princip alla de saker som tillskrivs stater, det är då spionage. Och det verkar som att åtminstone i den djupfred som vi har just nu internationellt så är det som de flesta stater prioriterar. Det här förutsätter naturligtvis att vi upptäcker vad det är de gör. Så förhoppningsvis har vi upptäckt det. Nästa stora grupp, om vi går från stater. Den nästa stora grupp, det är brottslingarna. Och det vi har där är att de blir fler. Att det är väldigt, väldigt enkelt för brottslingar att begå IT-brott. Och att vi har fortfarande en väldigt, väldigt stor mängd som inte alls är så sofistikerad. Det sker väldigt, väldigt många IT-brott bara med att man skickar ut e-postbrev och talar om för folk att man har fotograferat dem när de laddar ner porr. Och tusentals människor betalar pengar utan att fundera över om det här är rimligt alls. Vi ser att man skickar e-postmeddelanden till mellanchefer och får dem att klicka på länkar och öppna fjärrstyrningsprogram.
Och sen går man in och beställer saker från de här personernas företag eller organisationer. Helt enkelt bara använder de normala inköpsmetoderna. Och det går igenom upptäcks inte för långt senare. För att man har inte koll på de egna rutinerna. Samtidigt har vi på andra sidan de mer sofistikerade varianterna. Där vi ser den organiserade brottsligheten som lägger ner enorma summor och enorma ansträngningar på att genomföra större stölder från till exempel från myndigheter och näringsliv där man också kan utpressa hela städer. Vi har exempel med Baltimore som har drabbats och stängdes ner i 10 veckor av ett väldigt primitivt e-postmeddelande med en skadlig kod i. Och det borde inte kunna hända idag, men det gör det fortfarande. Så för brottslingar tyvärr är det är i princip bättre än någonsin. Det finns en allt större mängd mål som är väldigt lätt att slå mot. Och de sofistikerade brottslingarna har gått vidare och slår mot de mer sofistikerade målen. Och det här är tyvärr i princip ofarligt för de kriminella. Därför att om de går över en eller två statsgränser så ställer sig då till exempel den svenska polisen efterfrågar då från tysk eller rysk polis att vi har uppkopplingar från de här datorerna i era länder. Och om det då inte är väldigt allvarliga brott så är det få länder som går med på att starta egna utredningar. För de har budgetbegränsningar och det är väldigt svårt att bevisa och så vidare. Och går man via vissa specifika länder så sker det helt enkelt inga utredningar för att polisen där har antingen fått betalt eller så saknar de kompetens. Så vi står inför en situation där vi förlorar mycket stora mängder pengar till brottslingar och förhoppningsvis kommer det att lösas framöver när alla de olika branscherna mognar. Men varje ny bransch som inte tidigare varit datoriserad går in och gör i princip samma misstag som de andra branscherna gjorde förra året, för 5 år sedan och för 10 år sedan. Vilket är irriterande. Ska ta ett exempel här på när det gäller då brottslingarna. Russian Business Network. De är organiserad brottslighet. Det de sysslar med är att de tar över webbsajter eller de tar över olika datorsystem. Lägger in fjärrstyrningsprogramvara eller ransomware. Och sen försöker de ta över så många datorer de bara kan för att kunna fjärrstyra dem. Och använda dem som antingen vapen där de då använder de datorerna för att slå mot andra. Eller för att hämta ut information och sälja till tredje part. Det som är intressant med Russian Business Network var ju då att de är normala kriminella. De tjänar pengar. Men i konflikten mellan Ryssland och Estland 2007 och senare mellan Ryssland och Georgien. I båda de fallen så gick RBN in med sina fjärrstyrda datorer, alltså de tusentals datorer de har tagit över. Och anföll de här andra ländernas infrastruktur och de olika ländernas regeringar och myndigheter. Så det faktum att de är en kriminell maffia, det hindrar inte att de också är patrioter och nationalister. Och samma datorer har också använts vid ett tillfälle när Anonymous, en grupp av aktivister, skulle anfalla scientologerna. Och då fick de tillgång till en stor mängd av RBNs datorsystem. Så i princip då som att någon från Anonymous ringde någon från RBN och sa hej, vi ska anfalla dem, för att låna ditt kriminella nätverk och anfalla dem här. Och de gick med på det. Och här ser vi skillnaden, den tydliga skillnaden mellan de kriminella å ena sidan och de IT-förband, cyberförbanden vi talade om tidigare. Det är professionalismen här. Att de kriminella agerar visserligen för att de ska få pengar, men de agerar inte professionellt som om de är tränade. De följer inte rutiner som de är tränade. De är amatörer. Men förhoppningsvis är det ju inte så att om jag ringer ett cyberförband som tillhör något land, att de kan tänka sig att låna ut sina militära resurser åt mig. Så den typen av professionalism saknas på den kriminella sidan. Nästa person, eller grupp som vi ska gå in på, det är de som blir lurade. Och här
är det ett väldigt stort problem att i princip ingen idag förstår hur deras datorer fungerar. Folk knallar omkring med sådana här grejer i fickan hela tiden. Använder dem dagligen och har ingen aning om vad de här kan göra eller hur de fungerar. Det är väldigt, väldigt lätt att lura de flesta människor att göra något som verkar rimligt men som i själva verket är säkerhetsmässigt dumt. Och det är problematiskt, för om jag kan komma åt någon i en organisation för de gör något dumt, så kan de nästan alltid modifiera något, till exempel den laptop de sitter vid. De kan sätta i saker via en USB-anslutning, de kan koppla i sin telefon och så vidare och så vidare. Vi har en situation där säkerhetskompetens behövs av för alla i en organisation som använder IT, men folk vill inte ha det. För de ser inte behovet, de förstår inte nödvändigheten. Ett exempel på verkligheten, ett väldigt sorgligt sådant, skedde i Sverige. Där det var en socialtjänstman som arbetade med att skydda människor som utsatt för partnervåld. En man dök upp på kontoret och hade med sig en papplåda med mjukisdjur av olika slag. Och förklarade att hans hustru hade beljugit honom, han hade inte gjort någonting överhuvudtaget. Men han ville inte att barnen skulle lida. Så kunde de hjälpa honom att lämna barnens mjukissaker till dem, så att de kunde ha dem åtminstone. Och man gick med på detta för barnens skull. Och senare samma kväll så dyker den här mannen upp vid skyddade boendet. Det visade sig att ett av mjukisdjuren var nyinköpt från en sajt på nätet som specialiserar sig på de här sakerna. Och innehöll en GPS-spårsändare. Så den här personen, som inte behöver vara något som helst IT-kunnig alls, hade på internet fått reda på det här av en grupp människor som han hade pratat med, och hade sen gått vidare till en firma som sålde det här, fått allting arrangerat, färdiginställt, allting levererat hem. Och socialtjänstemannen har försökt göra sitt jobb, har försökt se till barnens bästa, men vet inte att de här sakerna finns. Det är väldigt många områden där människor tror att de inte är berörda av cyber- eller IT-säkerhetsfrågor, när det visar sig att de kan påverkas och de kan påverka andra system som är väldigt viktiga. Annat exempel. Hämnaren. I den lilla staden Maroochy i Australien 2003, om jag minns rätt, så var det en man som sökte jobb på ett reningsverk. Han fick inte jobbet. I hans huvud, en rimlig respons på att inte få det jobbet, det var att han tillbringade större delen av 2 månader med flera fysiska intrång och ett stort antal datorintrång. Där han slog sönder överflödesventiler och sen tog han över industrireningsprocessen. Uppdaterade styrdatorerna som fanns där och orsakade utsläpp och en lokal ekologisk katastrof. Bara som hämnd för att han inte hade fått jobbet. Och de på det här reningsverket, de ringde ju polisen och förklarade att ja, det är någon som har gjort intrång och tagit över vår industriprocess. Och det lilla lokala poliskontoret i Maroochy hade ingen som helst träning för den här typen av angrepp. Så ur deras synvinkel så var det att om ni inte kan kvarhålla honom på plats, hur kan vi då gripa honom? Så att han blev gripen överhuvudtaget var för att de hyrde in specialister på telekrigföring. Som åkte ut till Maroochy, pejlade hans trådlösa nätverkskort och sen stod och pekade på hans bil och ringde polisen och sa: där, den killen i den bilen med den datorn, det är han ni ska ta, det är han som har gjort det här. Och han hade antagligen inte åkt dit i alla fall, om det inte hade varit att han gick full bondskurk. Så poliserna grep honom, stoppade in honom och sedan så ägnade han 20 minuters bilfärd åt att berätta för dem vilka idioter de var som inte hade kunnat gripa honom trots allt han hade gjort. Och poliserna bara nickade och fortsatte att spela in samtalet med videokameran de hade i polisbilen. Det här är ett typexempel, tycker jag, på det jag sa innan om vem som använder IT-angrepp. Det här var en specialist. Han var specialist på just de här styrsystemen. Han hade den nischade kompetensen. Han var inte rädd för att åka fast, för han trodde att ingen kunde spåra honom.
Han hade också geografisk access. De delar han behövde slog han sönder fysiskt för att underlätta. Och sen använde han IT-angrepp för de bitar som var enklare att göra. Och han åkte dit för att de insåg att de behövde hjälp och hyrde specialister som hjälpte polisen. Och dilemmat här är ju naturligtvis om privatpersoner drabbas eller om organisationer drabbas som inte vet att det här pågår, som inte vet att det är ett datorintrång som pågår. Då sitter polisen väldigt illa till med sin kompetens och sin utredningsbudget. För det här är för allvarligt försvårande omständigheter när det gäller att utreda brott. Vi ser också tyvärr att det har blivit allt mer fall av internationell konkurrens. Där firmor från vissa länder, de hyr helt enkelt brottslingar för att göra datorintrång. För att antingen stjäla information som gynnar dem, för att stjäla information för sina konkurrenter, information om patent, information om produktion och liknande. Men också för att förstöra. Där man helt enkelt konstaterar att vi konkurrerar om samma nisch. Så därför om jag slår ut dig så har jag en bättre konkurrensfördel. Och stora delar av världen har inte Sveriges eller Västeuropas kultur- och rättsväsende. Där ser man det här som förväntat. Jag ska inte säga att det är självklart. Man ser det som en, ja det här är en rimlig risk. Det är något man får vara beredd på att ske. Och där tror jag att väldigt stora delar av vårt näringsliv är fortfarande naiva när det gäller den här biten. Och allt när man kopplar upp sig mot internet, ju mer system man kopplar upp, då har man situationen man kopplar upp sig mot hela världen. Och då måste vi ha den här typen av beredskap. Typexempel som har skett är ju att kriminella har blivit hyrda så att när personer är vid säljmöten i andra länder eller liknande så har de fått inbrott i sina hotellrum och blivit av med då sin datorutrustning. De har fysiskt blivit av med saker. Och dessa har sen då inte bara sabbat det lokala säljmötet utan man har sen använt dessa för att gå in i lokala organisationer och plocka ut ytterligare information. Vi har också sett att vissa länders polisväsende har samarbetat, andra organisationer har samarbetat med företag för att till exempel vid en gränsövergång då ta ifrån folk deras telefoner, ta ifrån folk deras datorer och sen använda den informationen på olika sätt och lämna den vidare till konkurrenter. Utforskaren, sålunda. Det här är den kategori av personer som de flesta tänker på när de tänker en hacker. Att det är någon datorintresserad, en ensam person som bara är intresserad av utforskning eller informationen vill vara fri och så vidare. Jag skulle säga att om den här gruppen, de är kanske inte utrotade men de är definitivt väldigt utrotningshotade. Det finns väldigt få kvar den här. I princip alla datorintrång och angrepp idag sker för pengar. Och även om det inte är huvudsyftet så är det nästan alltid försök att få tag på pengar som kommer som två. Vissa av de här samlar sig i grupper och samarbetar. Men nästan alla i den här kategorin är egentligen kriminella eller hacktivister. Även om de själva utger sig för att bara vara utforskare. Det är inte som det var på 90-talet. När vi då går på nästa grupp här, förrädarna. Det är ett försök till en svensk översättning av det engelska ordet insider. Och det jag menar med en förrädare, det är alltså en person som arbetar i en organisation eller tillhör en grupp och dolt försöker motarbeta den av någon anledning. Den här gruppen är oerhört farlig. Därför att, låt oss säga att de är ganska skickliga på att angripa. Då är de ändå möjlighet att göra skada som är väldigt mycket högre än sin kompetensnivå. För de är redan på insidan. De har redan access. De har information om systemen. De har identiteter i systemen och ofta fysisk tillgång till organisationer och lokaler. Så
för sin nivå så är de mycket farligare än de utomstående. Ofta så kan de här rekryteras av en utomstående och då få hjälp. Vi har sett typiskt då att de får utrustning som de förbered utrustning som de bara behöver plugga in och som automatiskt kan göra saker. Och om man kan rekrytera då personer som verkligen har access som systemoperatör eller liknande så är de här nog den farligaste typen av angripare. Exempel för verkligheten är ju Chelsea Manning och Edward Snowden till exempel. Där Chelsea Manning helt enkelt tog med sig en musikspelare, en iPod. Och sa att han skulle ladda den i den station där han satt vid. Och fyllde sen hårddisken på den med hemligstämplat material och bar ut den här fram och tillbaka. För att man litade på medarbetarna och man kontrollerade inte vad de sysslade med. Edward Snowden gjorde likadant på NSA. Där han... En av hans attackmetoder var att han bad kollegor på NSA om att få använda datorer där de var inloggade. Vilket slog mig som helt absurt. Men i synnerhet i en organisation som NSA så hade jag förutsatt att de skulle vara stenhårt drillade i att man gör inte på det sättet. Men det är väldigt, väldigt svårt för de flesta människor att hålla säkerhet mot sina kollegor. Man vill inte vara otrevlig. Man vill inte antyda att man inte litar på dem. Det leder till att vi måste ha kontroll på vad som sker i de egna näten. Vi måste övervaka varandra. Om jag till exempel börjar ladda ut terabyte av data en tidig lördag morgon så borde datorsystemet konstatera det här ingår inte hans normala arbetsuppgifter, varför gör han det? Och larma någon människa som kan titta på det, är det här rimligt? Eller larma en människa som ringer upp mig och säger är du på jobbet en lördag morgon och laddar ner mycket stora mängder data ut till en rysk hackersajt till exempel. Och vi ska naturligtvis lita på varandra när det gäller normala saker. Men när det gäller arbete, i synnerhet de av oss som har arbeten där vi gör saker som kan vara viktiga för den kritiska infrastrukturen, som kan vara viktiga för samhället. Då måste datorsystemen byggas på ett sätt som kontrollerar vad det är vi gör och varnar mig när jag gör misstag, men också varnar mig om jag har blivit lurad av någon. Jag hade ett exempel som skedde i Sverige där det var en person som jobbade på en svensk kommun som hade kommit över inloggningsuppgifterna, inloggningsnamn och lösenord för ett kommunalråd. Och en fredag kväll loggade in som den personen och sen startade överföringar av socialbidragsmedel på över 20 miljoner kronor till ett par olika konton tillhörande målvakter. Fascinerande nog så fanns det inga som helst spärrar i systemet mot att den här typen av aktivitet skedde. Det behövdes heller bara godkännande från en person. Man upptäckte då det här senare naturligtvis på tisdagen efter. Och kontrollerade då, försökte ta reda på vad det hänt med de här pengarna. Och tjuvarna hade misslyckats, visade sig. Därför att den som var ansvarig för att vara målvakt och skulle hämta ut pengarna hade på måndagen gått in på ett bankkontor och försökt ta ut de här pengarna i små sedlar utan att kontrollera att den lilla orten där han bodde faktiskt hade ett kontor som hanterade kontanter, vilket de inte hade. Och personalen försökte då vara hjälpsam och beställde en pansarbil med pengar åt honom som inte anlände förrän på onsdag. Så de grep de här två personerna. Ett par miljoner är fortfarande borta. En person som var inblandad. Det sista spår man har dem är man hittade deras bil vid Schiphol flygplatsen i Nederländerna. Men det är ändå intressant här att en organisation som hanterar så mycket pengar inte krävde några andra säkerhetsåtgärder än att en person hade ett lösenord. Och man litade antagligen på varandra så mycket att det var nog flera personer i organisationen som kände till det. Och det här är en av de sakerna som är mest problematiskt när det gäller datorer. Datorer är otroligt korkade. De vet inte vad som är rimligt eller inte om man inte har satt upp säkerhetspolicies. Som säger åt dem,
Du får inte starta överföringar utanför kontorstid. Och de säkerhetspolicies kommer inte att sättas upp om inte ledningen förstår riskerna med datorer och driver ett säkerhetsarbete. Tekniskt är det inga problem. Vi datornördar kan sätta upp systemen på väldigt bra sätt. Men det krävs att organisationen då väljer att arbeta på ett rimligt säkert sätt. Vilket för in mig på det sista exemplet här, det var klanten. Det är ungefär som det lurade, fast det finns bara en person inblandad. Det vill säga, det här är någon som helt på eget bevåg orsakar problemen, ofta för sig själv men även för andra. Ofta med väldigt stor ansträngning och kreativitet. Typexempel, låt oss säga en erfaren vetenskapsman och forskare som borde veta bättre och beslutar sig för att säkerhetspolicys gäller inte honom, för han vet vad han gör. Så han kopplar en accesspunkt till myndighetens interna nätverkspunkt, en trådlös accesspunkt, och ger access in till alla med wifi-antenn. För att han inte skulle behöva gå tvärs över sitt labb och koppla in sig med en sladd, utan han skulle kunna sitta vid sitt skrivbord. Där. Ironiskt nog för en person som kom med argumentet att de visste vad de gjorde, så kopplade han in den här så att säga baklänges. Så det han gjorde var att den tog över DHCP-tjänsten i hela hans nätverkssegment. Och alla i hans korridor förlorade kontakten med det interna nätverket, och de enda som kunde accessa det var då de som var ute på cykelväg utanför myndigheten. Och när man försöker förklara för honom att det här var väl dumt, så förklarar han att anledningen till att det här skedde, det var att IT-säkerreglerna var dåligt uppsatta och därför var han tvungen att bryta mot dem. De som var inblandade med att försöka fixa den här incidenten höll inte med honom. Det här är ett typexempel, tycker jag, på dem man inte förstår hur systemen fungerar. Man tror att man har koll på dem. Man tror också att eftersom man är väldigt bra på ett område, så är man också bra på alla de andra områdena. Och sedan väljer man att bryta mot säkerhetsreglerna. I det här fallet så är det inte någon i ledningen som gjorde det. Men om ni har en organisation där alla vet att ledningen struntar i säkerhetsreglerna, vad är oddsen, tror ni, för att resten av organisationen kommer att försöka jobba säkert och underhålla dem? Marginell. Nu har jag gått igenom ett par exempel på hur cyberoperationer kan gå till och ett antal exempel på vilka det är som är aktiva. Har vi fått in några frågor överhuvudtaget? Nej. Då antar jag att jag har varit fullständigt klar och tydlig. Och då får jag tacka så mycket för er uppmärksamhet. Och önskar er välkomna tillbaka till nästa gång vi har någon utsändning. Tack!